Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, empties med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle jag bli jätteglad. Och denna torsdag tänkte jag att det är dags för en ny haul. Det är några veckor sedan jag gjorde en haul, så jag tänkte att jag skulle göra en ny haul nu idag, denna torsdag. Men jag gick inte till så jättemånga affärer för att nu är det ju liksom mycket mer människor ute och sådär, eftersom det är väldigt många som julshoppar och sådär. Så jag gick bara till 3 butiker, men jag handlade bara i 2. Jag gick till Flying Tiger, Normal och Leka. För Flying Tiger så köpte jag ingenting där, gick jag bara och pratade med personalen, för jag känner personalen där. Så ska vi se, jag har påsar här. Jag kan börja med det som jag köpte på Leka. Där köpte jag bara 2 saker. Det är ganska dyrt. Där köpte jag faktiskt bara några få saker åt gången. Så där köpte jag ett till den senaste serien Paradox Rift. Pokémon kort. Ja, ett sånt här paket då. Det kostar 69 kronor. Och sen köpte jag en till sån här Mystery Micro Mini Squishmallow hos ju. Den kostar 119. Och sen resten är från Normal då. Dels behövde jag köpa lite nödvändigheter. Köpte ett paket med bomullsrondeller. Jag använde ju liksom det i min husrutin både morgon och kväll. Så att det går åt sånt här. Eftersom jag har som problem med min dammallergi just nu och så, jag behöver torka både ögon och näsan ganska mycket, så köpte jag ett till paket med pappersnäsdukar. Det här är 8 stycken paket i den här. Kostar 15 kronor. Sen Polly, jag vet inte om den här är ny, men jag har ätit de här en gång då tidigare. Jag testade dem i min testvideo som jag gjorde här ganska nyligen. Och de här polygolsen är lite annorlunda. De är liksom krispiga istället för mjuka och sega. Liksom. Det är inte som de här vanliga poly som har liksom skumgodis och sen choklad över. Utan det här är liksom nästan liksom som typ Kina puffar typ. Godisaktigt. De är jättegoda, så jag kan absolut rekommendera dem här. En sån här påse kostar 20 eller 22 kronor, det är något sånt där, ungefär. Jag kommer inte ihåg exakt. Sen behövde jag mer tandkräm och köpte jag sådana 2-pack lite större tuber med Sensodyne. Och de har ju tyvärr höjt lite pris på det mesta, så att förut kostade 2 sådana här tuber 39, men nu kostar de 43. Men det är ändå billigare om man jämför med på min matbutik som jag bor där. Kostar en mindre tub väldigt mycket. Så att det är billigare faktiskt för mig att köpa så här på normal istället. 2 sådana större tuber. Sen köpte jag en ny ansiktsolja. Det är lite kvar såklart min gamla. Jag använder såklart upp den först såklart. Och det här är ett märke då som jag köpte ett tag. Jag har använt lite olika. Nästan använt alla deras ansiktsoljor. Det här är en av de få som är både för ansiktet och kroppen, men jag kommer nog förmodligen bara använda den här till ansiktet. Och märket heter typ Glöd. Jag vet inte vilket land det här märket kommer ifrån, men kostar i alla fall 92, vilket är väldigt billigt ändå för en ansiktsolja, för på många andra ställen så är ansiktsolja väldigt dyrt. Så att 92 kronor är billigt för en sån produkt faktiskt. Kesa. Jag behöver använda nämligen både ansiktskräm och ansiktsolja på grund av att jag har så extremt torr hy. Så jag får liksom extra mycket återfuktning helt enkelt. Och mjukgöring. Och så mitt favoritgodis då. Kolla har ju blivit mitt favoritgodis också då. Men det här är ett favoritgodis som jag har haft länge som favoritgodis. Ögens bilar, original. 12 kronor kostar den nu för tiden. På dem har de inte höjt priset lika mycket. Där har de bara höjt någon krona bara. Så den märks inte lika mycket. Det är väldigt olika där på saker. Hur mycket de höjer på priserna liksom. Vissa saker höjer de priserna väldigt mycket. Och andra saker höjer de på priserna kanske med 1-2 kronor. Och då märks det riktigt lika mycket. Och sen köpte jag en till sån här grej som mest vi tjejer och kvinnor använder då. Trosskydd. Och då föredrar jag Always-märket. Och den här kostar 23.
Och de här är också extra långa, vilket tycker jag är bra. Sitter de lite bättre. Men i alla fall, ja, det var det jag köpte. Så att, tyckte ni om den här haul-videon så tryck gärna tummen upp. Och kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd, tvätta händerna något ofta. Eller ta handsprit om ni vill tvätta händerna. Det tycker jag är rätt viktigt fortfarande att vi gör. För att det här viruset då som är rätt farligt. Det härjar lite då och då. Så att var försiktiga. Visa andra människor respekt. Så förhoppningsvis gör de detsamma. Och följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag har en liten paus från TikTok just nu för att det har varit så himla mycket med julförberedelser och sådana saker. Så att jag orkar inte vara så aktiv där just nu. Vi får se när jag kommer tillbaka dit. Men på Instagram är jag fortfarande aktiv varje dag. Och här på YouTube är jag aktiv varje vecka. Och det är jag på TikTok också då, annars då i vanliga fall. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er såklart. Så syns vi på... jag tror nog att jag kommer att köra mina videor tisdag och torsdag som vanligt nästa vecka, tror jag faktiskt. Ändå. annars kommer jag att tala om på Instagram ifall jag tar en paus eller så. Så ni får ni själv att veta då i tid. Men annars så syns vi som vanligt på tisdag igen med en ny video nästa vecka. Ha det så bra och så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!